Vi tackar Indra och Thomas Nova för den biten. Välkommen in på innebanan är nu Noah Nordberg och Silvana från Kolkholms Riksdagsgård. Oliver Bergör och Lidia Bergström med Hold Up Street Valeria från Mariestads Riksdagsgård. Vi har ett resultat i klass 2, lätt 4. Noah Anker och Mimio fick 44,44% på Kolkholms Riksdagsgård.